uppbackad av Samuel Gaike på gitarr och munspel också och sång. Varmt välkommen hit. Tack. Känner du dig glad? Väldigt, väldigt glad faktiskt. Jag blir lite rörd. Det är... Tack för att ni har kommit hit. Och tack för att ni lyssnar. Det är väldigt roligt att ha dig här och som jag sagt inför konserten så har du ju en speciell bakgrund med tanke på de här samarbetena som du har gjort och som det talas mycket om naturligtvis i det här skedet. Så, inte minst Avicii-samarbetet och Fade Into Darkness har du säkert hört. En jättehit som du sjunger på. Precis. Hur kom det sig? Nej men jag jobbar ju som låtskrivare också och skriver musik åt andra artister och jag skrev lite åt hans projekt och spelade in sång och i sin tid så hörde jag min röst och tyckte det var bra och då kände jag att det här är ett ganska coolt projekt att hoppa på och för att sen få göra det jag verkligen tycker om att göra det här, för att få en liten skjuts liksom, det var för det. Ja, för det har blivit mycket i den här house-genren, musiken då som jag sa inledningsvis med andra projekt också. Men nu är du mer inne på att du ska fokusera på din egna grej. Ja, precis. Alltså, fokus har alltid varit på mitt projekt. Jag är den jag alltid har varit. Jag är popstar liksom. House, det är inte min värld alls egentligen. Jag har en röst som verkar passa på sådana låtar liksom. Och det är kul att skriva så, men det är inte min värld och det är inte där jag rämmar och det är inte där jag vill vara. Men det är kul det med, men det här är liksom, det här är det jag alltid har drömt om att få göra och det är kul att få äntligen liksom ta tag i på riktigt. En kille från Skogås ser du? Ja. Hur kom du in på musiken? Musik har funnits väldigt länge i min familj. Min pappa är gammal gitarrist och spelar i band och sådär, så han har väl i stort sett, han introducerade mig till musiken tror jag. Och visade mig gitarren och ackorden och började skriva låtar. Och sen så har jag gått på fritidsgård väldigt länge då i min ungdom. Och kört därifrån liksom, bildat band och allt sånt där som hör till. Och stått i replokaler och skrivit låtar och så. Sen så kom jag in på ett musikgymnasium som heter Rytmus. Sen är det bara fortsatt, helt enkelt. Och apropå den där fritidsgården så vet jag att där jobbar du en hel del numera också. Och vi ger tillbaka och mer om det kan man höra i en intervju som finns på musikplats-sajten på sverigesradio.se/Stockholm. Där finns det en längre intervju med Andreas. Men nu vill vi höra mer livemusik här. Ja. Varsågod, ta plats igen borta vid Samuel så ska ni framföra ännu en låt här i Musikplats Stockholm. Tack. Keeps his memory alive
Her locket holds his face, not mine, a tangled fight. Thorns are digging in deep, the more I struggle loudly. I feel it tightening up with every heartbeat. Thorns are digging in deep, the love is coming to me and it's frozen ground we're standing on. But even though it's cold enough, the thorns are digging in deep. The more I struggle loudly, I feel it tightening up with every heartbeat. The thorns are digging in deep. The love is coming to me. The thorns are digging in deep.